Nu lämnar vi Puente de la Reina och det är den tidigaste morgon någonsin. Klockan är 6:10 och vi har inte ätit frukost utan bara tagit en liten kaka. Där framme går Claudia. Idag ska vi gå en extra lång sträcka tror vi. Över 3 mil. Och därför jag börjat så tidigt och vi har bestämt oss för att ha många långa raster. Eller nej, inte många långa raster. Många korta raster. Jag har bott på ett hemskt härbärge. Igår började jag nästan ge upp. Jag fick värmeutslag. Och kände att vad gör jag här? Härbärget var fruktansvärt. Kvinnan som hade det, hon hade rökelser i hela härbärget. Det var trångt, det var varmt. Det var en man som bodde i huset som slog sin fru hela tiden. Jag är lite trött. Eller jag är väldigt trött. Men nu fortsätter vi.